Johanna i mataffären. Det är lördag. Johanna är i mataffären. Hon handlar frukt, grönsaker och fisk. Johanna letar efter kaffe. Hon frågar en expedit. Johanna, ursäkta, var finns kaffet? Expedit, gå rakt fram och till höger så hittar du det där. Johanna, tack för hjälpen. Expedit, det var så lite. Johanna köper kaffe. Johanna har ett barn. Han heter Alex. Hon köper godis till Alex. Alex äter godis bara på lördagar. Hon packar varorna i en kundvagn. Johanna går till kassan. Hon betalar med kort.